Det här är deras nya 25L och alla vinster. Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag använder vi den här. Det här är Morphe's nya 25L och det här är deras Pride palett. Jag köpte den här direkt när den släpptes och den kom hem häromdagen och jag har givetvis lekt med den idag. Det jag kan säga direkt är att det är en väldigt väldigt rolig och väldigt fin formula på den här paletten. All vinst för hela paletten, och då menar jag varenda liten krona, går till alltså företag, organisationer, människor etc. som jobbar med Pride-ämnen i USA. Så allting går till det, allting står på Morphe's hemsida. Jag länkar den här nere och den lilla infogrejen om vart vinsten går. Superkul initiativ utav Morphe. Om man ska ride the wave med sån här grejer som Pride, så tycker jag att det är väldigt kul och väldigt bra och väldigt nyttigt när företagen ger bort en del eller allt, i det här fallet då vinst, till företag, organisationer etc. som håller på med det. Så jag blev mycket glad och väldigt väldigt roligt, så det var inga konstigheter att köpa denna. Hur som helst så är det en färgglad palett som ni ser, med matta och skimriga. Jag har testat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 eller 9 skuggor idag. Och som ni ser har jag en tvåtonad ögonskuggslook, och det här är det som jag ska ha på nu när jag ska dra ner på stan och köra lite Pride-firande. Så det är skitkul, jättefin palett. Ser jag verkligen fram emot att visa den här för er. Jag hoppas att ni är taggade på att se en liten Pride-look och när jag använder den här paletten. Och glöm inte bort som sagt att det finns koder att använda på Morphe som inte nödvändigtvis går till Beauty Girls, utan det finns bland annat en som heter Adopt Love, och då går 10% av det du handlar direkt till Animal Shelters i USA. Och jag tycker verkligen att det är viktigt att man använder dem istället, för att alltså Beauty Girls behöver sälja mer pengar, men Animal Shelters do. Det går inte att använda rabattcheckar på, eller rabattkoder på just den här paletten, men oftast kanske man beställer någonting mer. Så nästa gång ni beställer ifrån Morphe, glöm inte bort att använda koden ADOPTLOVE istället. Men nu ska inte jag tjata mer om det, utan ni ska få se när jag gör den här looken. Då ska vi äntligen hoppa in i lilla paletten. Jag har redan primat mina ögonlock och det har jag gjort med Pilo E-Space i 0,5. Och det här är spännande hörni. Jag hade tänkt att göra ett duoöga idag, ett riktigt Pride-öga som ni såg i introt. Och det blir skitkul, så jag kommer använda både de gröna, blåa och mer varma tonerna. Så att jag är supertaggad på att riktigt använda många i den här paletten. Så jag tycker att vi zoomar in lite nu och sen så hoppar vi rätt in i den här paletten. Okej, så här ser då paletten ut. Jag har zoomat in lite grann som ni ser, så att ni ska se vad jag gör. Jag hade som sagt, som ni såg i introt, tänkt att göra ett duo-öga. Så att jag ska försöka använda både de gröna och blåa och röda och gula och hela vägen. Det ska bli superkul. Så jag kommer göra ett öga i taget och jag kommer börja med det högra ögat, som kommer att bli det blå-gröna ögat. Jag tar en Zoeva Luxe Soft Definer 227 och färgen Parade, och den börjar jag packa i min yttre del utav ögat. Vilken fantastisk färg, den är verkligen superpigmenterad och superfin. Wow, wow, wow. Sedan tar jag färgen Nature, som är en riktig, riktig grön, och den tar jag med Luxe Soft Definer och bländar precis över den här Parade. Båda dessa skuggor bländar super super fint, verkligen. De bländar väldigt enkelt, väldigt vackert och väldigt, jag är väldigt imponerad. Wow. Jag tar en fluffigare borste och det är 221 Luxe Soft Crazy från Zoeva. Och kommer gå in med den gula färgen som heter Sunlight på toppen för att få en riktigt fin gradient. Men wow, vilka skuggor. Jag fortsätter använda den här stora fluffiga Luxe Soft Crease och bländar alla skuggorna nu så att de blir perfekta. Men wow, vad fina de är. Hur många gånger kan man säga wow i en och samma video? Så fruktansvärt fina skuggor. Nu kommer jag blanda in de här färgerna lite lite grann. Sedan kommer jag att skära ut det med en concealer och en mindre pensel, för att vi gör ett half cut crease. Och sedan ser vi helt enkelt till att allting är välblandat och klart. Och sen ska vi lägga på ett skimmer så småningom. Men se till att få den här kanten nu för half cut creaset riktigt riktigt fint och skarpt. Sedan ska vi också givetvis ha ett skimmer på det här, och då tänkte jag ta ett lite mer blått blått. Och då tror jag att jag går in med färgen Peace och lägger på hela det här stället då där jag har skärt ut mitt cut crease.
Och det gör jag med en MAC 195. Jag tar också lite utav färgen Liberation som är en duochrome från vitt till grönt. Och lägger den lite i framförallt mitt inner corner. Okej, wow, vilken fin färg. Jag skojar, jag lägger den över allt det där blåa jag precis la. För att göra den lite. Det var verkligen en helt fenomenal skugga. Den gjorde hela looken helt annorlunda. I loved it. Jag ser också till nu att packa på alla skuggor en gång till. Blända dem på sin plats, se till att allting är finbländat. Och sen hoppar vi över till öga nummer 2. Det jag kan säga om de här gröna och blåa skuggorna och den gula då är att alla bländade jättefint, de bländar också väldigt fint in i varandra. Det är ganska mycket fallout, det är ganska mjuka skuggor men de är också väldigt extremt pigmenterade. Så att det känns typ okej att det har ramlat ner rätt mycket, jag visste det, jag har inte gjort basen först. Jag tycker att det ser jättebra ut, men nu tvättar jag bort det här bara med en wipe och sen går vi vidare till nästa öga. Nu till öga nummer 2 så tänkte jag vi kör mer rött. Och då börjar jag med färgen Life som är en sandröd. Och det gör jag med en Sigma E25 som är samma typ av borste jag använde förut och my favorite. Och den packar jag på precis som tidigare i mitt yttre, i min yttre vrå. Sedan tar jag färgen som riktigt bra nämnt heter Pride. Och det är en orange, ganska pastellig orange faktiskt. Och den... Det är kanske mer en korall då, om det är en pastellig orange. Och den i alla fall lägger jag precis över det röda. Jag tar en fluffigare borste, det här är från Morphe och det är deras M441. Och bländar ihop dem och kanterna. Sedan tar jag den fluffiga borsten och går in med den gula precis som förra ögat och lägger längst upp. Jag tar också sen en helt ren Morphe E27 och bländar kanterna ytterligare. Sedan, precis som på det andra ögat, så ska jag skära ut min cut crease och det gör jag på samma sätt som jag gjorde förra ögat för att det ska ju vara likadant fast med olika färger och jag skär ut det direkt. Vilken concealer ni använder så är det inte så viktigt utan det viktiga är bara att den inte är för rinnig men inte heller för tjock och inte lägga ett för tjockt lager. Jag använder en Morphe M224 för det här steget. Sedan så tar jag den röda längst ut och bara bländar kanten på den här concealerdelen och det gör jag med en fluffig borste. Jag tar en Sigma F75 som egentligen är en concealerbrush och tar färgen Healing som är ett skimmer som ser magiskt ut. Så, där har vi egentligen ögonskuggan. Jag ska givetvis gå och sätta på mig lite bas, lite fransar och lite sånt så gör vi klart ögonskuggslooken tillsammans om en sekund. Så, nu har jag lagt lite lösögonfransar och lite bas. Jag ber om ursäkt om ni hör att grannen har disco men jag kan inte göra så mycket åt det och jag försöker fortfarande lära mig att filma i våran nya lägenhet. Hur som helst så ska jag göra precis samma steg som jag gjorde de första stegen med de matta skuggorna under ögonen och det gör jag helt enkelt med små penselbrushes. På det högra ögat kommer jag använda en ifrån Morphe som inte har något nummer och på mitt vänstra öga är det Morphe E17. Och jag kommer lägga samma skuggor som sagt och sedan kommer jag också toppa av med en eyeliner i min vattenlinje. Och där har vi alltså dagens Pride look med Morphe paletten. Alltså jag måste ge den här liten snabb recension. Jag tycker att det är en helt fantastisk formula. Morphe har ju verkligen växt i mina ögon sista året. Innan dess så handlade jag aldrig från Morphe, stöttade inte märket. Men jag tycker att de gör bättre och bättre paletter. Finare och finare paletter, roligare och roligare paletter. Och jag tycker att det här är en helt fantastisk palett. Speciellt med tanke på att all vinst går till bra organisationer som gör bra saker. Så himla kul. Det funkar inte på den här paletten men jag vill verkligen poängtera att säga att när ni handlar på Morphe och ska använda en rabattkod så använd koden ADOPTLOVE istället för någon av beautygurusarna. För att då går 10% av det du handlar direkt till så här animal shelters i USA. Så himla kul. Men super super fin palett. Jag är jättenöjd och glad. Jag kommer att känna mig jättefin hela dagen idag. Så jag hoppas att ni tyckte att den här videon var rolig att titta på. Vill ni se fler looks med den här, håll utkik på min Instagram och i min Facebookgrupp Smink och Skönhet. För att jag kommer livea och använda den här senare i veckan. Så ha en jättebra dag och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!